Men varför jag använder den? Jag använder den i min bil. Här. Magazines ammo. Jävla S. Ett litet jävla S. Jag ställer till det för mig. Och det var även det S-et som saknades förmodligen i... Vad gjorde jag den nu? Men General Trader. Jag tror inte jag hade någon S där ännu. Ja, jag tog bort all den koden. Det var ju typiskt. Ja, så. Wow! Men den verkar skriva ut många gånger. Ja, den skriver ut hur stora magasinen är. Jag får kolla på det sen. Hoppas det var det kommat. Jag blir ledsen. Cold. Så det den säger nu är att jag har på mig i min ammunition. Så har jag ett mag och en granat.
Yes.